a dime, headed out for Nashville on the Hard Rock Line. I'm working on metals, moro. No joo, täällä on taas tapahtunut paljon. Daniel on ollut toista tekemistä ja mulla on ollut toista tekemistä, niin ollaan vähän niin kuin mismatchannut näiden filmien kanssa. Mutta nyt viimeksi filmattiin, niin koko kori on maalattu. Kiitolla pisti tää musta väri. Ja itse tai kaveri pohjamaalas tää ulkokuori. Ja itse maalasin konehuone, sisäpää, lava ja alusta. Moottori on taas kiinni. Nyt mä en ota sitä pois ennen kuin 2-3 vuoden päästä. Ei tässä paljon muuta tapahtunut. Lokareita, ihan semmosia universaal lokareita. Nämä ei ollut ehkä viimeksi, nämä on tehty ihan joku rekka-auton lokareita. Niin se tuli nyt tämmönen, ei se nyt maailman siisten ole, mutta se on aika... Ja funkkaan. Aika pyöreä. Joo. Tämmönen luukku. Mitä meillä on täällä? Tankkiakku. Karkkipiilo. Joo. Täällä on hyvä, kun menee rajan yli. Joo. Piilottaa ihmisiä, karkkia, nuuskaa, vaikka mitä. Sitten mä oon tilannut keltaista aurinkosuojakalvoa. Joo. Tulee olemaan pirun siisti. Teipit on tilattu. Liveri on tilattu. Viimeiset osat ovat Kiitolalla. Hän maalaa ne. Siis takalaita, ovet, konepelti, etupuskuri. Tässä kun mä kiinnitän akkua, niin sit mä käytän 14 siihen sulakkeeseen, 13 miinuskaapeliin ja 12 plussakaapeliin. Se on service-vennlig. Jatketaan. Nyt mä pistän polttoainelinjasto kiinni, sitten mä viimeiset sähköt lyön käyntiin. Ei muuta. Joo, bra. Faktiskt så har jag helt stor förväntningar på det här. Joo. Det är simpla grejerna. Det är inte svårt. Alltså, det är inte raketforskning. Tämä ei ole vaikeeta. Alltså, vad så f***a kan. Kato. Nyt bensalinjat ovat kiinni. Joo. Pitäis olla kaikkialla. Ja tässäkin pissanpoika. Joo. Sen mä voisin pistää tuohon. On taakse. Here goes the pee-boy. Pee-boy. Pee-pee-boy. Kato, noin. Kiinni, no. Kiinni. Ui, ui, ui. Moi. Pistetään tää akun maakaapeli kiinni. Ja sitten pistän kiinni nämä viimeiset sähköt. Mut nyt on vähän semmoinen tapaus, että nyt pitää pistää niitä syystisti kiinni. Koska se on nyt vähän niinku final assembly. Final countdown. Kohta tortillat avataan. Joo. Koska se kuulostaa vähän, että torillat avattaisi. Mut se oli eilen. Kun Soumi voutti. Kato, mä oon pistänyt lankku tohon, että se ei glapaisi niin paljon. Det brände bra, jag sa inte det. Kun se on vähän, saanut vähän bensaakin. Joo, joo. Niin kun se on kastunut. Hyvältä näyttää. Eikö semmonen laulu löydy? Ei. Varmasti löydy. Hyvältä näyttää. Tänään on semmoista kivaa nähtämistä, kun mä krotaan tämmöisen kanssa. Joo, tää on YouTube-content. Tää on hyvää. Tää on kruissailu. Buy yourself a postcard so you can see the lights of town. Find yourself a country girl, keep quiet and settled. Jag har kalkylerat rätt.
Vi kuppar lite i det hön så får du något i bukta på. Det här? Övra kanten. Som hela rutan tar inifrån utan lite så slipper du bukta på. Fitt så bra fjärde. Bra! Snart kommer det vitsi på. BC Coilovers gör arbetet sen. Ja, ja. Vitsi på rutan. Ja, jo. Hur långt jag kommer ut på en dag och fixar på en timme så han sa ännu. Har du sagt? Varför tog du till Kokkola? Fan, det skulle regna varenda dag så jag tänkte att det här fixar jag och Benz. Det blir 20 stycken här. Alltså jag säger inte att Benz går en roko utan jag säger att det här är fittigt. Nu låter det som att jag hackar på han. Hej! Hej David! Hej! Peltar pojkar! Ejo! Vad är det här för räcka mehet med peltarkåporna? Ah! Jag har band! Tryck koppen och så faller den ner lite hela tiden. Ja, du tog ny däck. Ja, vadå? Gå till Sverige och kör! Ska du Sverige och kör så tar jag med dem här. Nej, bad boys. Ett par nyskor jag gav i. Om man har kort byxorna och lång shorts. Kardäck, vad f***. Förlåt, mjölksyra. Städ och spyr. Skål. Hej Danne. Hej. Vad gör vi här? Discodans. Vad är det för sorts evenemang? Discodans bilar. Kommer det att vara låga bilar på diskarna? Mycket bilar. Låga bilar, höga bilar. Snabba bilar. Vita bilar. Vita bilar. Svart. Skål Daniel. Oj, vad gott. Skål. Semester. Det droppar. Oj, du tappar ju allt. Det är bra på semester. En gåva från
persa åker till nästa ölpodd. Vad är det här? Är det något lokalt eller? Det är bästa öl. Kommandor. Är det så? Är det så här finsk sisu eller? Typ. Är det öl eller vad är det? Ja. Det är nog öl. Fan vad gött. Framförallt det var som en stor meme bara. Fan vad gött. Too fast to the do. Too fast to the do. Too fast to the do. Tultiin tänne puolelle kattoon autoja, täällä on kaikenlaista Saksasta ja Tanskasta ja vaikka mitä. Tultiin tänne katsomaan kavereitten autoja, täällä meillä on kolme. Juodaan oluet pois ja lähdetään kotiin. No. Nyörvi här igen. Kollar på bilar, grabbar, alltihopa. Skoda bara på poika. Joo. Kom till Sverige för att kolla på egna bilar, kompisars bilar. Schyssta vita grejer, persa åker vit. Va? Det var ju att köra just. Det var kör just. Första gången. Slirbön hade med. Gick inte som jag ville. Nej, men prova grejer. Gick det bra? Nej. Jag slapp på bön. Körde till line-upen. Tog ett varv, sladdade i kurvo. Körde in. Få igen. Snurra. Vänta igen en halvtimme. Och nu står jag här. Ja. Alltså, great success. Ja, hinner du köra med? Jag kommer att köra snart om 20, om 6 minuter. 6 minuter. Ja, bra. 6 minuter. Ja. Nästan så kunde jag fastställa med line-up. Ja. Ja. Lycka till. Du väntar skitläng. Ja, vi ska börja halv. Klockan är nu... Ja, 35 minuter. Ja, jag nice. Jag kör två ripor idag. Det är säkert jättevarmt och skönt här. Ja, det var bra. Ja. Ja. Det är bra med grå, så syns det inte någon. Nej, men det är ju roligt att tala med folk som kommer. Ja. Det är många som uppskattar det här. Ja. Det är kul. Men du ska slippa börna lite. Ja. Kanske du slipper nu. Kanske jag slipper nu. Ja. Vi gör det. Det gick ju så bra till först. Ja. Till första kurvan. Ja, original är 39 koppling. Ja. Det är inte bra. Jag fick nog behövt prova flera gånger med. Luktar gott. Var det bara oj, fy s***. Ska jag ha att slipa på makhjulet? Och inte på kopplingen. Ja. Nice.